Det finns alltid en början. Det finns alltid en mitt. Och det finns alltid ett slut. Och så finns det alltid en Red Bull. Ja, du hörde rätt. En Red Bull. Jävlar vad onyttigt. Men i min värld så är Red Bull samma sak som en Alvedon eller en Ipren eller du vet, det där vi stoppar i oss när vi har huvudvärk. Eller när vi har varit ute på krogen en hel natt. Och det råkade vara lite för hög musik. Nu kan inte jag skylla på drickat, för jag dricker inte. Men jag kan skylla på att jag inte är van. Jag kan skylla på både det ena med det tredje med det femte. För det är så det är i livet. Vi skyller på så mycket saker jämt och ständigt. Jag skyller mina Red Bull på att jag har ont i kroppen. För jag kan inte vara utan mina Red Bull. Jag skulle behöva det, men jag kan inte. För dit har inte jag kommit i min resa än. Där jag bara känner att jag kan stoppa bort dem och inte dricka dem flera gånger. För jag vet att när kroppen gör ont, då är det så jävla skönt att dricka den där Red Bullen. Och en halvtimme efter jag har druckit den så vet jag att det där onda i kroppen kanske inte fanns där längre. Men hur många gånger hör man mig säga att jag har ont i kroppen? För det är något jag väldigt sällan säger. Hur många gånger hör man mig klaga? Ja, du kan höra mig prata om kärlek. Du kan höra mig prata om du ska tycka om dig själv. Du kan höra mig prata om diverse saker. Tror ni att jag klarar av att göra en hel podcast utan att prata om den där som jag brukar prata om? Jag vill se om jag lyckas. För allt handlar om envishet. Det handlar om att våga gå vidare och ge sig själv verktygerna. Du vet, de där verktygerna som vi så gärna inte vill höra om. Verktygerna där vi kan hitta ett sätt att gå vidare, att överleva, att se framåt. I min värld så blev det älska på avstånd. Det verktyget, jag önskar att jag var den som hade myntat det, men det var inte det. I min värld så var det min extra mamma. Hon myntade det uttrycket åt mig en dag. Hon var så trött på att höra om det jag gick igenom. Och jag förstår henne. Jag förstår henne så väl. Men samtidigt så kunde hon inte sluta lyssna. Så hon myntade uttrycket älska på avstånd. Under det senaste året så har jag utvecklat det där uttrycket älska på avstånd. För det går att göra det. Det går att liksom leva med den stora kärleken man känner för några. Och så bara ha det där i bakgrunden. Och det går att komma dit när man är så envis. Så man säger, vadå, jag släpper det här och så älskar jag på avstånd. Ta med mig det där kärleken jag känner och så älskar jag på avstånd. Men nu kommer vi till det roligaste i det hela. Det betyder inte att man inte ska leva livet. Tvärtom. Det betyder att när man ger sig själv tillåtelsen att vara så stark i sig själv som man älskar på avstånd, då har man också gett sig tillåtelse att leva precis som man själv vill, hur man vill, när man vill och i vad man vill. Precis, i vad man vill. Så den där huvudvärken efter en natt ute, den är som precis för alla andra. Oavsett om jag dricker eller inte. Jag får skylla mig själv. För om jag är tvungen att göra den där roliga idén och tillbringa en natt ute på krogen och ha roligt, ja, men då är ju huvudvärken ett
bevis på att jag faktiskt har varit ute och haft roligt. Så livet, det går vidare. Och älska på avstånd, det blev ett faktum. Men jag kan leva livet precis som jag vill, när jag vill. Och för första gången i mitt liv, så kan jag säga, fan vad det här är roligt. Nu kan jag göra allt jag vill. För jag är fri. Jag är så jävla fri. Så jag kan svära när jag vill. Jag kan säga vad jag vill. Jag kan göra vad jag vill. Och jag kan tro på vad jag vill. Styrkan, den vann. Trots att jag tyckte så illa om den. Trots att jag till och med stod och sa en gång, jag önskar att jag inte vore så här stark. Men jag var så här stark. Och varför då inte använda den styrkan och göra något åt det? Och jag ser, jag hör, jag tror, jag går vidare. Jag går vidare till landet ingenstans. Det har blivit min värld. Landet ingenstans. Landet där jag kan bygga min verklighet. Landet där det finns ingenting. För allt måste byggas upp på nytt. Den infrastruktur jag kommer att bygga i landet ingenstans, det är det jag ska ta med mig i framtiden. Så landet ingenstans, det blir inte bara en fiktionell erotisk historia. Ja, du hörde rätt. Det är vad det håller på att bli. Det ska också bli min verklighet. Den jag designar själv. Den jag bygger för att komma till framtiden. Där jag tar styrkan, där jag tar kärleken. Och där jag tar den där biten som jag så sällan pratar om. Men jag ska gå tillbaka. Jag ska gå tillbaka till baktiden. För oavsett vi måste gå vidare eller inte, så har jag också ett förflutet. Ett förflutet som har hänt väldigt mycket i. När jag var 18, 19 och 20, då brukade jag stå på scenen tillsammans med ett gäng kvinnor, barnmorskor, gynekologer. Människor som jobbade med unga tjejer. Och vi brukade prata om sex och samlevnad. Det var en så, jag ska inte svära, rolig tid. Jag minns det så väl. Det var så kul att se alla dessa ungdomar som vi pratade för. När vi började föreläsningen, då brukade jag få börja med att ställa upp en svart tavla. På den tiden var de svarta med kritor. Och så brukade vi be publiken. Och publiken, det var tonåringar som gick första ring. På vissa ställen även nior. Brukade vi be dem komma på alla. I deras värld, snuskiga, fula ord man kunde komma på. Och det var allt ifrån ord man inte får säga idag. Men man använde det som svordomar. Fast det egentligen inte var det. Och sen så fick de skrika ut det över publiken. Och alla orden skrev jag upp på tavlan. Sen använde vi en timme av att prata om vad de betydde. När vi gick därifrån, då var de inte svordomar längre. För då hade de satt en tanke i huvudet på de här människorna. De här ungdomarna. Och jag vet inte om vi stoppade en massa oönskade graviditeter och annat. Som vi faktiskt pratade om. Det gjorde vi säkert. Förhoppningsvis. Men jag lärde mig
väldigt mycket de här åren. Och det var också de här åren som jag gjorde detta på. Som jag gick igenom allt det där som hände mig när jag var liten. Det var då det bearbetades bak i huvudet. Och det var då jag formade mig i den världen. Innan det och efter det också så var det kinkyklubbar. Det var bondageklubbar. Det var allt det där som ingen annan vågade prata om. Det var vad jag gick på. Det var vad jag tyckte om. Det var människor där jag kände mig hemma. Och jag hade roligt. Sen kom verkligheten ikapp mig. Och livet. Det blev ett måste. Det blev löften som jag inte ville ge. Det blev vägar av människor som hela tiden skulle veta bättre. Och jag hade inte rätt att säga ett ljud. Försök att vara en människa som egentligen är blyg, men människor förstår inte att jag är det. Försök att vara det i en värld där man måste, inte för att man vill, man måste bli dominant. Det var ju en sak att springa på bondageklubbarna med lack och leder och allt annat tillbehör när man faktiskt hade en dominant stil. Men att vara dominant när man inte ville. När man egentligen var hur blyg som helst. Om man tyckte den där karn på krogen som man absolut inte ville prata med. Som man tyckte var, förlåt, urful. Så är det fortfarande. Att gå på krogen, det är inte så jävla kul som det låter. Och den ena med den andra vill man helst bara vända sig om och gå därifrån för. Och är man då som jag extremt kräsen på allt och alla, då är det svårt. Då fortsätter jag hellre älska på avstånd. Och så går jag vidare och gör det jag tycker är kul istället. Så krogen, det var inte så kul som jag hade tänkt mig. Men det var nyttigt. Det var jättenyttigt. Precis som allt jag gör i mitt liv så är det nyttigt. Men landet ingenstans. Det är landet där vi bygger och designar vägen till framtiden. Där vi tror på oss själva så mycket så att vi gör det som är bäst för oss själva. Oavsett vad vi har för löften bakom oss. Oavsett vad vi tror på. Oavsett vad vi har varit med om. Vi bygger oss själva till det vi vill vara. Det vi tror på. Och det vi drömmer om. Landet ingenstans. Där erotiken får plats. Där den hörs. Och där den blir lite mer. Du vet, när vi pratar om sånt där som man öppet inte pratar om. När vi hör, ser, tror på det där sköna vi kan göra. Som inte bör göras utanför stängda dörrar. Landet ingenstans. Där vi ger oss själva tillåtelse att alltid gå vidare. Att alltid se, höra och alltid tro på framtiden. Landet ingenstans. Där vi bygger oss själva till de starka varelser vi bör vara. Men där vi också ser att erotiken är det som bygger lusten. Lusten att gå vidare. Lusten att ge lite till. Lusten att kunna ta det där sköna som man drömmer om, som man vill ha, som man gör. Älska på avstånd blev landet ingenstans.
till en värld. En värld. En värld som är designad efter mitt tro, mitt tycke. Att allt älska, se och höra. Jag sa 50% av det jag en gång sa att jag skulle göra. Det sa jag inte högt. Nu sitter jag här idag helt fri. Det är bara några veckor kvar. Då har jag varit singel ett helt år. Och när jag tänker tillbaka på det här året, vad har jag gjort? Jo, jag har ägnat min tid att visa kärlek till något, någon som inte vill ha den. Men vad har jag då lärt mig på det här året? Jo, jag har lärt mig en sak. Jag har lärt mig att den kärleken, den skulle jag ju ge till mig själv. Och när jag gjorde det, då började jag må bra. Då började jag se. Då började jag bygga. Då öppnades dörren till landet ingenstans. Det landet jag ville bygga min värld i. Och det var inte Sverige. Men det ligger just nu i Sverige. Hur länge? Det kan jag inte svara på idag. Det får vi se. Men landet ingenstans. Det är vägen till framtiden. Vägen till drömmarnas land. Drömmarnas land där jag kan göra vad jag vill. När jag vill, hur jag vill, oavsett om klockan är 8 på morgonen, 4 på eftermiddagen, 10 på kvällen eller 2 mitt i natten. Landet ingenstans, där drömmarna blir verklighet. Där i min värld, det finns både män och kvinnor och man kan ha roligt. Landet ingenstans där man vågar vara sig själv och göra det man drömmer om. Landet ingenstans. En fictional erotisk historia som också blev en dröm om framtiden som jag bygger den. Så jag tar med mig älska på avstånd. Och så går jag vidare och gör precis det jag vill. För jag är fri att göra precis vad jag vill. Och jag önskar att alla ni där ute som någon gång har funnits i mitt liv, att ni lever och mår bra oavsett vem ni än har varit. Men jag hoppas också att ni har lärt er precis allt det där som ni borde ha lärt. För vad jag än har tyckt om er, vad jag än har tänkt om er, så är ni fortfarande värda precis allt. Välkommen till landet ingenstans. Framtiden vi bygger själva.